has been number 4. Oh. Wow. Yung đam mê đi, có sẽ là không có được sự tiền nhé. På andra plats, Gabriel Wist, föreningen Fighters i Kristinehamn. Och på första plats, Julen Vari, Kyrkjubi i Stockholm. Passera Latifa! Passera gården! Amadeus Svensson, Daniela Lagerström, Hugo Bils, Fjärdag och Jesper Lagren. Kan du snälla komma till kursen? Passera gården Latifa! Amadeus Svensson, Daniela Lagerström, Hugo Bils, och Vincent Lövgren. Och snäll och kom till prisutdelningen. Det är skam till Kajsbogen. Eller någon vände. Och vända på min kvinna i sommarvärlden. Eller någon vände. Och vända på min kvinna i sommarvärlden. Lukas Svahn. Passera gården Latifa! Lukas Svahn. Alex Kahnheim, Alistair Morgan Olsen, det är som till Kajs-Germany på Trelekom på prisutdelningen. Tillbaka med armarna Tiffa, bra! Ställ dig upp nu! Ställ dig upp och passera! Ställ dig upp och passera! 20 sekunder Latifa, passera gården! 15 sekunder! Kom igen Latifa, kämpa! Stalning! Det är stalning! Det är stalning! Det är stalning! John.